dig att vi tar upp det tisdagen. Nej, jag är med död. Jag är så död, Björn. Kom igen då. Nej. Oh, RTO on. Smoka pinsen, smoka pinsen. Ah, jag fick en granat på mig, sen tog någon pistolen också. Kom som jag vill. Jag kan få pistolen in. Smoka mig här. Ja. Ta ska jag. Kommer du också nu? Här. Okej. C2020 här. Standard issue. Behöver ett vapen. Här inne i bil. Inne i huset. Fan! Ja. Det var den sista av dem. En annan squad vice för dem. Det är okej, jag har dig. Ja, det behöver jag med dig, Stina. Alltså jag har bara nevout, så... Jag har inga skott till dig, eller dig. Oh! Upp på jävla! Aj, aj, aj! Fan vill du kärring, jag har ingen light ammo. Går för dig. Bit! Men du är där, jag dödade honom, men han tog mig samtidigt. Mm. Den eliminerar. Ja. Thank you. Nej, vilken slyna han är, jag vill Jakob. Ja. I need help. Med kit here. Med kit here. I am repairing myself. Kommer ta på gången nu, bil. Tunneln. Target over there. Weak. Weak, ja. Nej, ska vi till där, va? Mitt sista skott. Han är det stora här. Jävlar vad han har släckt mig, han har börjat skjuta på mig. Helt skit. Den är helt dödlig på den här avstånd. Ja. Jag har bara 20 lighter med över. Fan. Jag har 40, men nu vill jag har ingen nytta av dem än. Ta okay. Dem här, men. Jag har inget vapen till dem. Vad jävla pissligt det här, alltså. De tar ju binsarna ute då. Nej. Nej, de har inte gjort. Alla hoppar där vi hoppar typ. Han pushar. Säger du. Mm. Jag tar inte loot först. Jag har ett medkit där vi har nu då. Jag har också medkit, tack. Pushar du själv, ditt jävla snöre. Jag klarar snöbara utan honom. Ja. Jag är redan nu. Ja, pusha. Roger. Contact with target. Target over there. Ja. Hostile right here. Contact with hostile. Going to explore here. Contact. Jag satt en sippen till tornet då. Ja, det låter bra. Ja, de är precis på hans kropp. Det är inte Arcs där då. Träffa mig Arcs där. Marslut då. Jag träffar en kille med... Döda en kille, fucka kille. Eller med igen.
Han er inne i bil. That was the whole squad. No quarter given. Hey, got our squad mate's banner. Hellstar here. Extended light magazine here. Level 2. Ammo up. Mer skott än en Hellstorm kanske. Har han 37? Nej. Folk kommer. Hallå. Ja. Han har jag hoppar ner nu. Precis, han vill luta den. Där borta. Japp. Octane var det. Japp. Oh. Jag kommer ringa på honom. Och någon är uppe i tornet också. Vad är han på dig då? Fan, vi är klämda Björn, vi är klämda. Han kommer från alla håll och kanter han nu. Lägg smoke till dig Bill, spring! Jag kommer dö. Smoke till dig, spring! Ja! Kom till dig. De kommer till mig Björn. Jag kommer också till dig. Giving my shields a recharge. Repairing my damages. Ja, de är close nu. Ja, fyra ska nu få medkit. Fint. Fan vad dåligt läge där va. Det är inte smoken nej. Jag vet inte, jag bara sprang, jag var rädd. Kom vi sticka. Jag sipplar här. Runt, gå dit. Let's go this way. De krigar nu. Okay, jag ska ta sutta igen. Ja, vi går på tornet. Sippla in tornet där, sippla in tornet. Ja, man ska sippla upp till tornet nu. Där nere. Reloading. Alltså, vi pushar dem eller nå? Smoka, pusha dem. Jag är min Hellstar. Jag kör. Alltså, mer än en skott pushar ut nu Björn. De blir pushade i sig. Fan Björn, det är två skador där nu. Hallå? Ja. Ja, jag blir pushad i ryggen också. Jag hörde hur de åkte sitta. Men jag skadade i ryggen. Jag knockade en skad. Ja, jag avslutar. Jag skyller mig till dig. Jag tror en av alla 150 ziplines upp. Tagligen. Jag ser det. Skott. Paket. Mm. Oj. Oh nej. Nej. Du är en kokarach.
Nu räddar jag dig. Ner mig. Ta in mig. Han är kvar också, Kaiser. Han har varit med. Vad fan är det nu? Får man en ny av honom? Ah! Jag såg inte dig. Jo. Nej, de ser inte dig. Vad fan ska du ta in oss på? Åk upp i skeppet sen. Ja, ni kan hoppa upp direkt i skeppet ju. Ja, men åk du upp där så får du vakt oss. Ja. Ja, ja, ja. Känns som en garage. Ja, jag dör dem. Han har ganska bra grejer, Bill. Okej, kom. Ja. Skölj dem så mycket i den dock. Tur den och ren reflex. Där borta om. Shield cell here. Not too far from ring. Got 10. Och trip taker då. Ja. Recharging shield. Ta oss inåt då. Attention. Care package incoming. Let's get to the LZ. Sipplan upp i tornet. Så kan du vika. På muren då. På vänster om oss har ju. Kill confirmed. Enemy spotted. Target spotted. Oh! Fuck me! Är det mer än en björn här då? Ja, det är bara en raid. Han hoppar ut från dörren. Du kan ta med här. Smoke också här ju. Det är Kajs kan. Ja, Kajs tar med. This won't hurt. Hold on. Jag hör den, det står inte han. Han är weak, Raven. Måste vara hans kompis som är död då. Nej! Alltså du skoj, var tar alla, var går mina skott någonstans? Han är här inne, han är jättedålig han. Fan också, weak han är! Jag skulle köra upp innan jag stack in. Ta en Kajsa, Kajsa ta honom! Kajsa är kung, kung Kajsa. Kajsa betyder kung också. Nej, Kajsa, det är du. Fan nej, jag skulle ta ut honom. Ta mig först, fick jag upp. Det är lika bra ju. Kanske lite för knockar alltså. Tackar. Hoppas han med heals. 10 seconds to the ring. It's close at least. Mhm. Body shield here. Level 3. Ah, skit. Need one if you don't have aggress. I can see that the ring's moving on the. Vad? Var den gamla sippen? Jo, hund, skit, den hinner vi va.
Och så visste jag. Nej. Då med vapen en gångs skull. Måste fokusera på att ta sin bil. Jag vet. Åh, ge den här gången. Den enda chansen. Jag är gasa. Klipp in. Åh, han. Men var gas i vägen också. Han är knockad, vad ska jag göra? Jag kan ta honom. Ja. Tre skador kvar, vad fan är det då? Mm, vad frågar jag? Vad är du? Upp på muren. Det är lugnt där då. Ja, muren. Ja. Fan är med de andra då? Ingen aning vad de är. Åh, var det en liten säkla också? Ja. Jag knockar en... Jättedålig. Arkstar. Nej, jag skadar på mig. Ska du ner honom? Är Kiddy kvar då? Ja. Den är där. Oh, bil. Det blir spännande då. Det är där som är innanför. Jag tar en simla nu snart. Gå till vänster har man. Han blir handlar. Han dör. Kom alla skåd också. Kan man göra lite damage på folk ju? Får knocka två gånger. Ja, fyra kanske.